Hej, jag heter Erik Lindemann och arbetar som läkare på Giftinformationscentralen och ska prata om att lustgas när den används som partydrog kan ge svåra skador. Eh, först och främst så kan man fråga sig varför lustgas finns att köpa överhuvudtaget eh, och det är så att det som den lustgas som nu används som partidrog har som egentliga syfte är för att framställa sprutgrädde i en sån här sifon. Där stoppar man i såna här små lustgaspatroner som innehåller 8 gram lustgas som då räcker för att göra sprutgrädde av en halv liter grädde. En patron innehåller också fyra liter gas, vilket är den vanliga så att säga, doseringen, lagom för att fylla en ballong som är det sättet som man oftast inhalerar lustgas via, när man använder det som rusmedel. Där uppe till vänster ser ni då den här patronen med 8 gram. Nu för tiden så har patronerna i stor utsträckning ersatts av mycket större behållare, såna här lustgastuber, där den lilla tuben kan fylla 77 ballonger och den stora tuben fyller 138 ballonger. Så det är verkligen big packs som gäller nu för tiden. Inandning av en ballong lustgas ger upphov till ett rus som varar ungefär en till två minuter. Hur mycket lustgas använder folk? Då? Ja, ingen vet. Jag tror att de flesta av oss har fått en uppfattning om att lustgas har ökat väldigt mycket i användning för att vi hittar en massa skräp när vi går ut på stan på lördag och så vidare. Där ligger tomma ballonger och tomma här tuber och patroner överallt. Vad vi vet är att det finns ökande rapporter om skador under de senaste åren i Europa, USA, Australien, Kina. Och det är vad vi ser på den svenska giftinformationscentralen också. Så att i det här diagrammet så ser ni antalet, hur antalet samtal till oss om lustgas har ökat dramatiskt under de senaste åren. Och den mest oroande kurvan är den orangea som visar antalet enskilda sjukhusfall med människor som har blivit skadade av lustgasanvändning. Jag tänkte börja med att beskriva hur det kan se ut i de här svårare fallen. Så Här har vi en 30-årig person som har arbetat hemifrån i ett och ett och halvt år under covid. Tidigare frisk, aldrig använt droger och dricker ingen alkohol. Nu har den här patienten då för sex månader sen provat lustgas för första gången tillsammans med en ny partner. Partnern har då drabbats av en propp i lungorna och ringer till patienten för att uppmana den att själv söka sjukvård för att det kan finnas risk för att när patient patienten också har skadats av lustgas. Eh, patienten själv, och det här illustrerar lite grann eh, hur drabbad personen är av lustgas, kan inte komma upp ur soffan när partner ringer från sjukhus. Har suttit i soffan i över ett dygn och kan inte komma upp för att benen inte bär. Ringer nu ambulans för att få hjälp till sjukhus och ambulanspersonalen beskriver då ett hem i kaos. Eh, Patienten är väldigt vag och kan egentligen inte redogöra för hur stora mängder lustgas man använt. Ofta ska det ha gått åt ett sexpack sån här Magic Whip från lustgasakuten.se på ett dygn. Då fyllde man ballong på ballong och konsumerade lustgas under hela sin vakna tid. Man tittade ut genom fönstret. Vid ett tillfälle var det ljust, vid ett annat var det mörkt. Så sov man en stund vaknade, fortsatte använda lustgas. Sen kunde det också gå flera dygn utan att lustgas konsumerades. Och vad patienten vet här det är att 300 000 kronor har gått åt till lustgas under de senaste sex månaderna. Och utifrån den siffran så kan vi bilda oss en uppfattning om hur mycket som har konsumerats. Då. så att, eh, Patienten handlade lustgas på sidan lustgasakuten.se. Eh, jag kan inte påstå att jag har någon liksom daglig koll på hur prisfluktuationerna där har varit, men varje gång jag har varit in på den här sidan så ser det ut som det gör på den här bilden. Det ser ut som att det är en otrolig prisnedsättning och jag har aldrig sett priser för den här sexpacken på över 3000 kronor. Så om vi räknar på ett snittpris på 3000 kronor så innebär det att patienten har gjort, hundra inköp under de senaste sex månaderna och då fått hem 600 tuber. Vilket innebär att på sex månader så har man konsumerat 300 tuber per person eller 50 tuber per person och månad eller ungefär en och en halv sån här tub per dag. Och nu kan vi få mer en uppfattning om vad det här innebär rent volymmässigt. Här är en slide från förlossningen på Södersjukhuset där man har nästan 8000 förlossningar per år. Och där gör man av med ungefär 850 kg lustgas på hela förlossningskliniken under sex månader. Och vårt par har då alltså på sex, samma tid gjort av med 660 kg, alltså nästan lika mycket som en hel förlossningsklinik i Stockholm på två personer. Snittförlossningen på Södersjukhuset använder 227 gram lustgas. Det är dock inte riktigt rättvisande eftersom flera av de här förlossningarna har man inte använt någon lustgas alls på överhuvudtaget. Så att ur ett narkosläkarperspektiv så vet man att vid en förlossning där det används ordentligt med lustgas så kan det gå åt ett halvt till ett kilo under en förlossning. Men vårt par har då använt mer än ett och ett halvt kilo per person och dygn under de här sex månaderna. Och det här förklarar ju då varför, vilket kan te sig paradoxalt, lustgasanvändning kan vara farligt, när vi då samtidigt låter kvinnor som föder barn använda det som smärtlindring. Det finns liksom en självbegränsande faktor när man använder det som smärtlindring vid förlossningar. Det kommer att dröja åtminstone nio månader innan man ligger där igen. Medan när lustgas används som partydrog så blir det ofta så att det används ofta flera gånger i veckan eller varje dag som, som i eh, patienterna i vårt fall. Och då blir det giftigt. Så vad som händer, den toxiska mekanismen när man använder lustgas på det här viset, och det gäller oavsett om lustgasen kommer, om man har tillgång till lustgasen på sjukhusets förlossning, så har du samma toxicitet. Det är inte någon kvalitetsskillnad eller någon förorening som ger upphov till det här. Så att vad lustgas gör är att det oxiderar koboltatomen i vitamin B12. Eh, och då förstörs ett enzym som heter metioninsyntas som använder B12 som kofaktor eller hjälpämne. Så det här oxiderade B12 det är som en slags bomb som gör att metioninsyntas förstörs. Och upprepat lustgasbruk medför då en tilltagande nednötning av den här metioninsyntaspoolen. Då stannar en process som kallas för metioninsycken Och nu kommer vi att gå in på liksom lite mer komplicerade, även tror jag för medicinare, Mera komplicerade processer i kroppen. Men bear with me, det är intressant. Här ser vi den här metionincykeln. Eh, vad vi kan börja med att konstatera är att det finns flera saker i den här metionincykeln som börjar på MET. Och MET, det står då för metylgrupp. Och man kan säga är att den här cykeln är som en slags langengård där en legobit eller en kolatom eller en metylgrupp langas vidare från 5-metyltetrahydrofolat och sen till eh, syntesen. Så det första som händer det är att eh, den här eh, legobiten byggs på homocystein som då blir till metionin och sen så skickas den här kolatomen vidare till myelinfabriken. Och myelin det är då ett ämne som används som isoleringsskikt i våra nerver. Eh, och det här kräver då en kombination av fungerande vitamin B12 och där enzymet metioninsyntas för att det ska hända. Använder vi lustgas så kommer den här toxiska oxiderade B12 in i processen, stannar metionincykeln vilket leder till att den här legobiten inte kan langas vidare i processen vilket gör att myelinfabriken så småningom stannar vilket i sin tur då gör att vi får nervskador. Eh, så att här ser ni då myelinet i form av en, en elektrisk sladd där det blir som att det ligger koppartråd i dagar när, eh, på, på nerven så att säga, när, när myelinet, inte, inte, isoleringen, inte fungerar som den ska. Och då kan nerven inte fortleda impulser. Vad som också händer, som ni ser, i det här cykliska förloppet, det är att substansen homocystein ansamlas i blodet. Så Vi får alltså en defekt myelinsyntes och vi får en ansamling av det här homocystein. Och vår patient hade då, han kunde inte komma upp ur soffan, hade då en ryggmärgspåverkan och en kognitiv påverkan. Så Patienten beskrev domningskänsla i båda underarmarna samt i hela båda benen upp till ljumsken och var fortfarande sängliggande efter en vecka på sjukhus. På magnetkamerabilder så fanns typiska sådana här demyeliniseringsskador på hela halsryggraden egentligen. Magnetkamera av hjärnan var normal, men patienten berättade själv att det kändes som att vara i ett slags töcken och han trodde att lustgasen fanns kvar i kroppen och påverkade hans sätt att tänka. Men det här är då tecken på att det finns även en skada på det centrala nervsystemet. Partnern hade blodproppar i lungorna, det hade inte vår patient här som vi följer. Och det beror på att det här homocystein som ansamlas orsakar en skada på blodkärlen och ökar blodets levningsförmåga, vilket gör att man får en ökad risk för blodproppar. Och vår patient hade då ett kraftigt stegrat homocystein. Och det här är väldigt viktigt, för när jag pratar om att vi ser ökande skador av lustgasanvändning så är inte det bara en gissning, utan i majoriteten för att inte säga samtliga fall så har jag det här blodtrycket, blodprovet, nämligen ett stegrat homocystein som tecken på att den här metionincykeln har stannat. Så normalt ska homocystein ligga på mellan 5 till 15 mikromol per liter men vår patient hade då extremt stegrat på 128 mikromolpaliten när han kom in. Då. Men som ni ser på den här kurvan så sjönk homocystin till normalnivåer inom ungefär en vecka efter att han hade legat på sjukhus. Då kunde han inte använda lustgas, ville säkert inte heller, men det innebar att det blev ett abrupt slut i hans lustgasanvändning och han fick extra B12 också eh, som då fick metioninscykeln att börja rulla igen, så att säga. Eh, nervskadorna, de tar ju dock betydligt längre tid att läka, så det tar veckor till månader efter att man har så att säga reparerat den här grundläggande processen innan själva skadorna läker ut. Och vi har då under 2017, eller vad säger 2022 sett 75 stycken enskilda fall hittills med sådana här allvarliga komplikationer till lustgasanvändning. De flesta av de patienterna har använt väldigt stora mängder lustgas, ofta dagligen, ofta flera veckor i sträck. och Många av dem hade då lika uttalade skador som de patienter som beskrivits i den här presentationen. Då. Men vi befarar att det kanske kan finnas ett stort mörkertal också, förutom de här patienterna som vi ser. Patienter som har mera diffusa symptom som varken de själva eller behandlande sjukvårdspersonal kanske kopplar till en lustgasanvändning. Det kan vara blodproppar, det kan vara diffusa psykiatriska symptom och såna saker. Och det finns troligen människor i samhället som har en betydligt ökad känslighet för att drabbas av skador. Om man till exempel har en vegansk diet så kan man ha svårt att få i sig tillräckligt med B12. Eller vissa inflammatoriska tarmsjukdomar till exempel kan också leda till en B12-brist. Så vad vi behöver fråga oss, det, är liksom så här, det, det finns ett ganska stort pris här för att den här lustgasen finns så tillgänglig som den gör. Vilken är då den legitima marknaden för den här lustgasen? Är det bageriindustrin? Ja, det verkar inte så. Eh, jag gick till ICA eh, i eh, vår, min hemkommun och frågade hur mycket lustgas som gick åt under en semmelsäsong där och då blev jag tagen bakom disken och förevisad den här maskinen som kallas för en gräddblåsare. Bagaren förklarar att den används som en omvänd dammsugare som blåser in luft i grädden. Det finns inte någon lustgas i den här processen överhuvudtaget. Det bekräftas av Sveriges bagare och konditorer, en förening som säger att bageriindustrin använder överhuvudtaget ingen lustgas. Utan den då så kallade legitima marknaden för de här produkterna det är gräddsifoner för hushållsbruk som är en pytteliten marknad. Så i själva verket så är de här stora tuberna vi har beskrivit som finns nu det är egentligen en slags liksom, ny, eh, laglig eh, narkotikaindustri eh, som förser eh, sådana här svenska distributörer som till exempel lustgasakuten med ofattbart stora mängder såna här lustgastuber. Som ni ser på den här skärmdumpen så har de alltså hemleverans av lustgaspatroner mellan klockan 20 på kvällen och 05 på morgonen fredag till lördag. Det är väl knappast precis då som man använder gräddsifoner som allra mest. Ytterligare en sak som är viktig att lyfta fram med den här lustgas-situationen vi har nu, det är att lustgas har en ganska kraftig påverkan. Så det är en växthusgas som är 300 gånger mer potent än koldioxid, vilket innebär att en patron, en sån här liten ja men, gevärspatronsstorlek med 8 gram lustgas, har samma miljöpåverkan som en liter bensin efter förbränning. Så en liten tub och är liten inom citationstecken här då, på 615 gram motsvarar alltså förbränning av drygt en full tank x XC90 medan en större tub motsvarar då knappt två fulla tankar. Så om vi tittar på våra patienter här, vilken klimatpåverkan deras luftgaskonsumtion under sex månader haft, om vi översätter det i bilkörning, så betyder det att de konsumerade motsvarande 1179 fulla tankar i en XC90 med en körsträcka på 137 500 mil, motsvarande 92 paris dakar rallin eller 34 jorden runt-resor med bil. Eh, så frågan vi behöver ställa oss utifrån det här perspektivet är hur länge tycker jag vi som samhälle ska tillåta den här vilda västern-industrin att fortgå. Tack för mig.